Så, nu ska vi avsluta hela den här kvällen med att gå backstage och snacka lite med Sofie. Så häng med här så ska vi få en riktigt bra avslutning på kvällen. Då har vi Sofie Farman här inne, så ska vi prata lite med henne om kvällen. Hej Sofie! Ja, men tack så jättemycket! Tack för ikväll! Tack. Vilken härlig kväll! Fantastisk! Första gången i Åre, hur kändes det? Jag säger så här, inte sista gången i Åre, för att det var ju sånt bra drag här. Vilken publik! Eller hur? Vad har varit allra bäst ikväll tycker du? Jag tycker Jay Smith var väldigt bra. Jag har inte hört honom eftersom jag bor i New York. Så det här var något helt nytt för mig. Och sen så var ju modevisningen en stor applåd till modellerna som sitter här tycker verkligen. Jag. Ja, verkligen. Jättebra jobbat. Jag ger dem en eloge till här för att jag är så stolt över dem. Mm. Ja, du gav ju oss jättebra modetips på, under modevisningen. Men vad är ditt bästa stiltips till sommaren? Bästa stiltips. Alltså jag är ju väldigt mycket för skärp alltid. Markera midjan. Oavsett vad du har för klänning. Så att köper du upp det på ett skärp så kommer allting ordna sig. Härligt. Mm. Vad händer med Sofies mode framöver? Det kommer hända massa roligt. Men jag kan inte berätta om allting. Men vi åker till New York i varje fall i maj. Mm. 25 till den 29 fyller vi ett helt plan. Och de kommer över och det blir shopping och fester och allt möjligt skoj. Ja. Och sen så drar vi vidare med turnén såklart till Båsta och Visby. Så att det är det som ligger inom snar framtid. Härligt. Vad kul. Tack så mycket för ikväll. Det har varit en jätterolig kväll. Tack och, själv. Ja, härligt. Ha det så bra allihopa. Hejdå. Hejdå. Helt tyst. Eller hur?